God morgon. Det var inte fel av den svenska militära styrkan i Afghanistan som förra året sköt ihjäl en lokal ledare för ett kriminellt nätverk. Det säger idag försvarsminister Mikael Odenberg. Det som har hänt är att en svensk enhet utsatt för ett eldöverfall och har försvarat sig själv. Gjort det framgångsrikt och undvikit förluster. Förra året så genomförde svenska soldater ett anfall mot byn Boka i norra Afghanistan. Men i byn befann sig en ledare som enligt uppgifter i TV4 bland annat var misstänkt för att ligga bakom ett attentat 2005 där två svenska soldater dödades. I anfallet så dödades den misstänkte ledaren. Det här var ett exempel på operationer vi gör återkommande inom ramen för chefen PTs uppgifter. Så det var att få information för att senare kunna lagföra honom. Sen när de blir utsatta för ett eldöverfall, då blir det ju strid. Har svenska soldater överträtt några som helst regler i samband med det här? Nej, man har, så vitt jag förstår, uppträtt helt enligt de så kallade rules of engagement som gäller för ISAF. Vi befinner oss ju inte i Afghanistan för att slåss, utan för att hjälpa de afghanska myndigheterna att bygga säkerhet. Och det är också det vi gör, men det är klart att svensk trupp ska försvara sig om man blir påsatt med eldgivning. Mm. Men vad är det som säger att det här inte var en anfallsoperation? Ja, det var inte det. Utan det var en situation där man skulle gå in i en by och då utsattes för eldgivning. Ganska hård eldgivning dessutom. Och det är klart att då ska man enligt de rules of engagement som gäller för ISAF försvara sig. Det våldsmandatet har man, och det är just för sådana eventualiteter som jag har valt att skicka militära förband och inte samtalsterapeuter till Afghanistan.